lyssnar på Spelsnack avsnitt 251 med Jimmy och Oliver. Och idag har vi med oss en gäst också, Martin, välkommen tillbaka. Ja men tack så mycket. Hej. Hur mår hönorna? Ja men de mår väl bra tror jag. De mår bra levande. Det är som jag kallar honom, Ringo. Ringo, just det. Var fick du Ringo ifrån? För att Martin alltid är sämst när vi spelar Destiny. Fast att han är typ den största Destiny-spelaren av oss. Så riktigt så här, han ska vara ett proffs och verkligen bära oss till seger varenda gång. Och så ligger han där nere på golvet och bara... Ja, jag gjorde det besvikna. Ja. Rejält. Den sämsta biten. Ja, fy fan. Nej, men det... Nej, jag överdriver. Du är rätt bra ibland också. Ja, helt okej. Vi är väl lika dåliga allihopa. Vi talar för dig själv, jag är bäst. Vi har inte spelat tillsammans sen Destiny, va? Nej, jag tror inte det. Det är fan länge sedan. Var det förra hösten? Måste ja, vara. Men du spelar bara Destiny, eller du spelar bara på PC fortfarande? Jag tror det senaste spelet jag spelade online på konsol var nog Destiny 2, måste det ha varit. Ja, där är ju problemet, Martin. Ja, jo, det är ju så. Fast det är vårt. Vi har ju ändå daglig kontakt i alla fall. Jo, det har vi ju i vår lilla grupp. Ja. Så är skrattar åt Kajsas hoppande missöden. Ja, skrattar vi fortfarande åt. Det är sjukt roligt. Någonting jag har hört att du är väldigt bra på är Smash Bros. Ja, väldigt bra. Jag vill ta i kanske, men jag är väl helt okej. Du är förmodligen bättre än någon av oss. Ja, vad sa du? Jag tror det var, du är bättre än någon av oss, skulle jag säga. Ja, kanske. Jo, det tror jag nog. Vi är riktiga peasants, vi spelar ju med grejer och skit på. Jag antar att ni sitter där borta i... Där vart du bor och bara säger Battlefield, no items, yeah. Ja, of course. Ja, precis. Det finns inget alternativ. Det är så tråkigt. Nej. Alltså, man är ju bra ifall man lyckas vinna med items och skit. Det krävs ett geni för att överleva all den skiten. Det krävs en viss skill att kunna kasta items. När man kör med Sebbe som lyckas plocka upp alla pokébollar, alla assist trophies, alla bomber, allt. Alltså det går inte att plocka upp något före honom och han liksom släpper lös den här apokalypsen på en. Om man inte dör då är man ett mästare. Ja. Det var faktiskt helt sjukt att när vi spelade Smash to Wii U med Sebbe, han fick liksom få alla grejer. Och när jag väl lyckades få pokébollen före honom och slänger emot honom, då fångar han upp den i luften. Och ingen av oss hade någon aning om att det gick att fånga upp grejer i luften som blir kastade åt den. Så fick han den med. Och nu, och nu när vi körde... Jimmy förlorade. Ja, det. Och nu när vi körde i helgen, så finns det det här vapnet man ska placera ihop med tre delar. Så lyckades jag äntligen få ihop det. Och tror du ta mig fan inte att han lyckas göra så att jag tappar vapnet och tar upp det och skjuter iväg det på mig? Jag visste inte att det gick heller. Nej, för man brukar ju säga jag tar upp det här vapnet och aktiverat. Då är det done deal, nu dödar jag allt. Men det gjorde Sebbe istället. Men så kan det gå. Men jag kan ju tänka mig att när man kör liksom på en för att vi spelar ju Smash väldigt sällan. Så det blir ju så här att det blir nu, vi kör typ random karaktärer, random banor och sen alla items på för att det är liksom kul. Men du kör ju Smash väldigt mycket. Ja, jag spelar ju varje vecka, varje söndag kör vi ju Melee på ett ställe i Skövde. Så vi har weeklies där varje vecka. Så nu lär det väl bli Ultimate också varje vecka. Går det bra för dig, Melee? Det går väl upp och ner. Jag är så jävla lat, jag tränar ingenting hemma. Det gör ju alla andra. Sitter och spelar man kan ju spela Netplay. Man kan ju spela Melee online alltså. Det är ju många som sitter via och gör Dolphin då eller? Ja, precis. Det har jag varit lite dålig på att göra det senaste, så man halkar efter då. Det märks tydligt på turneringarna alltså. Men ibland går det bra ändå, för jag spelar i Puff så man har ju lite fördelar. Ja, du menar Jigglypuff, jag skulle precis säga det. Så hur peppade du på sin hårig Jigglypuff i Detective Pikachu? Ja, vi pratade ju om det i chatten. Det kändes ju lite konstigt. För jag har ju alltid sett Jigglypuff som en typ naken katt. Vilket är jävligt märkligt kanske egentligen, men vad fan. Men då är frågan, fan, vad fan är Jigglypuff? Men det hade ju varit Nightmare Fuel om det var så i filmen. Ja, typ såhär skinnet bara hänger så att man ser ögonbollen och grejer. Det ser som en såhär rosa pung. Ja, nej.
men ja, Puff är ju rätt kul i Ultimate i alla fall. Jag spelade precis innan vi började spela in. Hur har han ändrats? Inte jättemycket egentligen. Nej, jag ser inga skillnader på från liksom hur han kändes. Nej. Skillnaden är väl att alla andra karaktärer är så pass annorlunda så man måste spela helt annorlunda. Nej, det är ju så att vi kör ju gärna liksom att vi byter karaktärer varenda match och håller på och leker och aktivt söker ut karaktärer vi inte har testat ännu. Så att vi har väl inte riktigt fått samma liksom feel för hur de olika karaktärerna har ändrats. Liksom. För många gånger handlar det bara om små nyanser. Ja, men precis. Nej, men det är ju så himla många som man har inte hunnit prova än. Det är ju, jag vet knappt var man ska börja. Man har ju bara provat lite grann. Någon minut kanske var varje karaktär. Corwin är nog den enda jag inte kört än. Ja, jag har inte heller provat. För att det ser tråkigt ut. Men... Det tror jag är ganska bra. Fast to be fair så är Corrin typ en av de Fire Emblem-karaktärerna som faktiskt är annorlunda. Ja, han är, ja, precis. Och Robin också är väl ganska annorlunda, tror jag. Ja, precis. Där. Men ja, för jag kommer ihåg, du var också med i spelsnack när vi pratade om Smash till Wii U. Ja. Och då kommer jag ihåg att vi sa att Wii U Smash kändes mer som en uppföljare till Melee än vad Brawl var, för att Brawl var så segt. Ja, så jag skulle väl säga att Melee skiljer sig rätt mycket från alla tre. Det är så fundamentalt annorlunda hur man spelar hela spelet. Det är hur snabbare känns... och det finns Wave Dash, L-Cancel och allt sånt där. Inget av det finns i de senare installationerna. Nej, just det är faktiskt sant. Nu pratar jag som jag visste allting. Jag vet vad Wave Dash är för någonting, men det är inte sånt som jag har hållit på med. Nej, men det finns extremt mycket i Melee. Melee som har försvunnit. Skitsnabbt, verkligen. Ja, det är snabbare än något av andra spelen. Ja, Brawl seg ju ner totalt. Sen Smash 4 blev ju lite snabbare. Men Brawl var ju så segt. Det var inte jättestor skillnad där emellan egentligen. Men nu känns det ändå som att de har hittat något mellanting mellan Smash 4 och Melee. Och det känns ändå helt okej, tycker jag. Är Ultimate snabbare än Smash 4? Ja, det är det. Okay, definitivt. Nice. Det är inte jättemycket skillnad där heller, men det är ju markant snabbare i alla fall. Mm. Men vad tycker du om Ultimate? Du som är proffset här. Alltså man har ju bara haft en helg på sig att spela, så man är inte riktigt kunnat känna på det riktigt ordentligt. Men jag tycker det är riktigt kul. Mm. Jag kommer inte sluta spela Melee på grund av det här, men jag kommer nog spela båda ett tag, tror jag. Kommer något Smash ta över Melee? Liksom? Nej, jag tror inte det. Det är liksom det spelet. Det är så fruktansvärt älskat av så många. Det är så annorlunda mot de andra också, så det, jag tror inte det. Typ, enda anledningen till att jag slutar spela Melee, det är om typ Nintendo bestämmer sig för att släppa Melee igen på typ Virtual Console som inte finns längre. Typ så. Men det är rätt lustigt att de inte har släppt igen, för att de är liksom så här, Mario Kart 64 har ju kommit och såna grejer. Det finns i och för sig. De har inte, nu vet jag varför. Nintendo får ju inte tummen i röven och släpper GameCube-spel. Det är det som är problemet. Nej, sorry. Nu kommer vi in på det här igen. Ja, första Smash. Avsnitt. Nintendo måste släppa GameCube-spel. Men vänta, för första Smash kommer på Wii U, va? Alltså det absolut första. Visst gjorde det? För att det bröt ju hela min jag tänkte eller, så här, eller jag kommer inte ihåg om det var på Wii eller Wii U. Det har i alla fall släppts igen. Ja, det har du. Ja, det är det. Jag tänkte säga att om de släppte Mario Kart, varför inte Smash? Och så har de gjort. Så att jag tar tillbaka allt jag tänkte säga. Nej, det är just GameCube som de inte har... De verkar helt ignorera hela Melee-grejen, känns som. De bryr sig inte längre. Eller de har aldrig blivit sig. Men alltså, det är ju rätt gammalt. Ja, jo, så är det. Om de inte bryr sig om andra spel från den tiden så... Nej, men då borde ändå se hur stor community det är. Men låt oss släppa Super Mario Bros för typ 88 gången. Ja. Det har ju ingen spelat. Precis, men de hade nog sålt extremt mycket, så tror jag de hade släppt Melee HD till Switch. Det är sjukt många som spelar Melee ändå, fortfarande. Unpopular opinion ändå. Jag tror inte jag hade köpt det. Nej, för jag är så jävla nöjd med Ultimate. Så nu kommer vi in på vad jag tycker. Jag tycker det här är hur jävla bra som helst. Det är,
Alltså bara det att varenda karaktär som någonsin har varit med i ett mil i ett Smash-spel är här, och hur många banor det finns. Och det finns, jag menar, jag tycker att World of Light-läget är, det är lite av en besvikelse, för att jag hade hoppats på att det skulle vara liksom lite mer av ett typ adventure mode, och nu är det mer liksom att du går runt på en typ statisk karta och väljer fighter med jättejobbiga modifiers, och du låser upp massa så kallade spirits som i princip är assist trophies som du inte får använda, utan de är där och ger dig liksom statsbuffar. Så jag hade ju mycket hellre sett liksom att, för jag gillade adventure mode i Melee. Det var lite så här plattformande och grejer. Och jag hade gärna sett att det var liksom mer av en övergripande story, för att den första mellansekvensen när man ser hur alla blir liksom i princip Thanosade av ljuset, och Kirby överlever, så tänkte jag att men det här kommer bli coolt. Så då börjar man som Kirby, och sen så kommer man typ möta Mario, och så låser man upp honom, och så får man se lite en interaktionscutscene mellan dem, och så låser man upp nästa och nästa liksom. Det hade varit nice, och det hade varit jävligt mycket dyrare också för Så var det ju i Brawl, då var det ju cutscenes genom hela adventure-läget. Det hade varit fett faktiskt. För att det är jävligt speciellt att se den första cutscene när man ser alla dessa karaktärer stå där, och liksom de hinner inte interagera med varandra så mycket, men de är liksom sida vid sida och möter detta tillsammans. Så att det är jävligt hett, särskilt liksom i en tid där crossovers är väldigt populärt i typ all media. Ja. Jag hade också önskat att, för att i Classic Mode så kommer man ju till så här bonusbana där man ska plocka sådana här orber, och vad fan det är för precis. Det är lite tråkigt, Det är synd att det är samma bana för varenda karaktär, för det var någonting jag gillade även i första spelet. Jag tror det var så även Emilia, att du hade en så här Break the Targets. Precis. Så var det någonting, jag kommer inte ihåg om det var något annat, men då var det liksom att unika banor för varje karaktär, liksom de är gjorda för den specifika karaktären, så man var tvungen att använda karaktärens unika förmågor för att klara de här grejerna. Så det är synd. Men, alltså jag kommer inte ifrån hur jävla stort det här är, liksom att alla är här. Alla banor är här. Ultimat. Ja. Mm. Jag fattar inte hur Sakura inte har gått in i väggen. Nej, eller hur? Det har säkert gjort. Ja, det har säkert gjort. Det är så kul, för att folk skojar ju alltid det med honom. Så här, typ, de tar bilder sånt på honom för att han ser så arg ut. Och så bara, I gave you everything. So you're ungrateful bastards. Du såg ju inte sista direkterna och satt och suckade. Typ. Fråga mig inte mer nu. Och så här, I wonder if I'll ever get to take a break. Så, eller något sånt där. Det roliga är att alla är här, och ändå lyckas de liksom lägga in roliga nya karaktärer. Jag tycker att båda Belmont-snubbarna är roliga. King K. Rool är min nya King favorit. King K. Rool har jag haft asroligt med. Ja, skitkul. Han är skitful, men asrolig. Och Incineroar, som jag inte alls kände, ännu en liksom Pokémon. Men han är faktiskt rolig. Han är en unik Pokémon. Det är inte som Lucario, som är liksom discount Mewtwo. Discount Mewtwo. Så han är reabacken, alla grejer här 10 kronor styck. Ja, och jag menar, vad heter hon, den lilla hunden från Animal Crossing? Isabel. Min madröm, alltså min nemesis. Hon spöade mig så hårt innan jag låste upp henne, men alltså hon är liksom ingen kopia av Villager, utan hon har ett helt unikt moveset och är väldigt rolig när man läser henne. Och men till och med Ridley, som jag aldrig har känt, för att Ridley är typ, i alla fall som jag uppfattat, är den mest liksom requestade fightern i Smash-historia i princip. Alla har sagt att vi vill ha Ridley, och jag har alltid känt att nej, men han är för stor. Bla bla. Och sen, de krympte ner honom, och han är rätt kul. Ja, de har fått att funka på något sätt. Han är skitkul. Så att det är liksom inte bara det här att alla gamla karaktärer här, utan det finns även nya. Och att allting bara fungerar.
Ja, det men, gör det verkligen. Nu är det en sak liksom, nu vet jag inte, det kommer säkert vara vissa karaktärer som kanske inte riktigt funkar i liksom på e-sportscenen, liksom att det är någon form av okej, okay, den här kanske är lite för stark eller whatever, men jo, bara så liksom det lär ju för oss visa sig framöver, skulle jag tro. Jag vet inte när första stora turneringen är, jag tror det är kanske i januari någon gång. Så det ska bli väldigt intressant att se. När vi har spelat, jag, Jimmy och Sebbe nu under helgen, så har det liksom varit att vi tar ju gärna random. Och så kör vi bara med vad vi får, och det är sällan jag känner att okej, okay, nu fick jag en gubbe som är helt omöjlig att vinna med. Det är liksom, man har ju sina favoriter och man har ju dem man är bättre på än andra, men det är aldrig det att man känner att okej, jag fick den värdelösa skitkaraktären. Nej, men precis, det är ändå helt otroligt att de lyckas balansera ett spel med 72 karaktärer, det är så pass bra. Alltså, det är Smash riktigt bra. Bara på ett konceptplan borde inte fungera, alltså. Men det gör det. Ja. Och det är så roligt, alltså så mycket vi har skrattat den här helgen. Alltså, bara sett till liksom ren, obesudlad, simpel, banalik spelglädje, så finns det inget som har varit så här roligt i år. Nej, för mig i alla fall. För att, menar, det kommer inte vara liksom mitt game of the year på långa vägar, God of War. Men, men alltså, bara liksom den renodlade bara lyckan och ja, alltså spelglädje är bara det bästa ordet för det. Det är bara så jävla roligt. Jag kan bara instämma. Det är riktigt kul. Jag tror faktiskt jag har spelat mer Ultimate än på en helg än vad jag har spelat Brawl och Smash 4 tillsammans. Så mycket spelar de. Herregud. Och du bara, ja, jag har ju inte testat det så jävla mycket. jag har bara sålt min själ och vit mitt liv åt det här. Ja, typ om 2 år kommer du säga okej, men nu har jag fått ett hum om det är typ så. Den tiden man behöver för att kunna bli bra på ett Smash-spel. Ja, fast det är ju jävligt skillnad på typ så här, vad är det, 18 år melee och jo, en helg exakt med Ultimate. Alltså, det är bara en grej. Det finns en travesti med det här spelet. Okej, nu kommer jag på en till. Men alltså, den absolut största grejen som håller detta från att bli ett bara mästerverk. Och det borde vara ett hatbrott detta. Varför är inte Shovel Knight en egen fighter? Ja, det är en bra fråga. Det är bara för logiskt. Alltså, dels så fick han föddes på Wii U. Det liksom, Shovel Knight släpptes på Wii U först, så att bara en sån grej. Och man har kollat typ hur de kan de få Game & Watch att fungera, så kan de få Shovel Knight att fungera. Och jag hade velat ha honom, det har jag sagt på podden förut, men jag hade velat ha honom liksom i den här, liksom i en 2D-modell istället för en 3D-modell. Och hans moveset är bara så jävla bra. Alltså, det hade fungerat hur bra som helst i Smash, och liksom hans olika items och grejer som man kan använda. Varje gång jag får upp honom som en assist trophy och ser honom bara liksom göra kaos, så vill jag bara, vad fan? Ja. Gud. Det är flera assist trophies som kommer fram och jag bara, så alltså, det där kan vara en fight utan att få upp Alucard. Jag hade velat ha Isaac från Golden Sun. Ja, eller typ han, vad fan heter han, Girahim tror han heter. Ja, just det. Från Skyward Sword. Han har också funkat som en egen fighter. Ja, absolut. Och då tar jag liksom hellre typ honom än Dark Pit. Ja, absolut. Men ja, man, alltså det är också så här, det är typ 74 fighters med en miljard banor. Det är liksom, någon gång får man också säga att okej. Ja, nu får man vara nöjd. Jag är rätt nöjd ändå med vad som finns här. Ja, jag hade varit nöjd även om det inte hade kommit något DLC, men nu, det är ju ändå en bonus. 5 stycken till då. Alltså det här är helt sjuka med DLC nu, för att alltså, vi vet att Piranha Plant kommer. Ja. Vilket är typ amazing. Alltså, ärligt talat, ja, det är så jävla den som kläckte den idén, det är verkligen såhär, jag älskar dig. Du borde få en lönefärgning eller någonting. Jag vet inte vad jag tycker. Alltså. Jo, men alltså det är skitbra. Det är skitbra. Det är bara just det att jag aldrig hade kunnat liksom ens för... Jag hade aldrig
Hade man haft en diskussion om framtida fighters så hade Piranha Plant aldrig dykt upp i skallen. Nej. Och det är därför det är så roligt. Ja, för det är liksom på såhär Mr. Game & Watch och typ Duck Hunt Duo, och det är liksom bara såhär, what? Vad händer? Ja. Eller typ Ice Climbers liksom. Det blir liksom en unik karaktär i det hela. Men sen så gick Nintendo ut att det är Nintendo själva som har valt vilka karaktärer som ska komma som DLC. Så det var inte Sakurai som fick välja den här gången. Precis. Vilket var så här att Okej, men då kanske de liksom knyter an så här, karaktärer till typ spel som kommer ut liksom, som de själva har eller något sånt. Det var liksom det första man tänkte på. Och sen så nu under Game Awards så kommer det ut så att Joker från Persona 5 ska komma ut. Ja. Vilket blir bara så här, jäkligt oväntat. What? Men skitkul tycker jag. Ja, men så det här vänder ju upp och ner på potentiella karaktärer. För, ja. För man tänker så här konservativa Nintendo liksom, vi kanske får typ Mario, vi kanske får så här Golf Tour Mario liksom. Men på den nivån man tänker liksom att det är så. Men för att då tänker jag att jag ser ju inte någon annan möjlighet än att Persona 5 kommer komma till Switch eller något Persona relaterat och därför får vi Joker som DLC. Ja, det är inte helt omöjligt. Nej. Och då är frågan, vad betyder det för de fyra andra karaktärerna? Alltså för att då kan det ju knytas upp till spel som de vill ha till Switch eller kommande spel som kommer komma till Switch. För att liksom, jag känner att Joker är verkligen inte så här. Det är ingen karaktär som folk känner igen på det sättet som typ till exempel om en Castlevania-karaktärerna, de har ju värsta historia bakom sig, eller typ Bayonetta eller något sånt. Men Joker! Ja. Alltså Nintendo-fans var väl rätt besvikna för de har ingen koppling till den karaktären överhuvudtaget. Så. Nej. Jag kände väl samma sak när de utannonserade Cloud till Wii U, för att Final Fantasy 7 har väl aldrig varit på en Nintendo-konsol. Ja, så är det ju. Med Cloud is, nej, Final Fantasy 7 var första Final Fantasy som kom till PlayStation, va? Och sen, jag menar, givetvis så serien har ju liksom en historia med Nintendo sen innan också, så att nu vet jag inte ifall det någonsin har kommit ett Persona till Nintendo-konsol. Jo, 3DS tror jag det fanns några. Ja, något såhär Shin Megami Tensei, men samtidigt, Cloud är skillnad, för Cloud har liksom en historia, alltså Cloud är väldigt, alltså skulle du nämna någon karaktär som är liksom meshen för Final Fantasy så är det ju förmodligen Cloud som folk kommer nämna, så att det är liksom en helt annan grej där, men liksom Persona 5 är inte. Alltså det blir 2 år gammalt i april. Så det känns ju som att säga, det är väldigt annorlunda mot vad man har tänkt. Så då undrar jag liksom, vilka karaktärer kan vi ens förvänta oss? Alltså det enda vi vet med 100% säkerhet är att vi inte får Waluigi. Ja, det är tåget och gått nu. Japp. Ja, men det är väl bara bra. Ja, alltså de som gillar Waluigi, alltså fan ta dem alltså. Varje gång man får Waluigi som assist, för man bara, hur kan ens folk gilla den här karaktären? Så hela ful design, han existerar bara för att de skulle ha liksom ett extra skin i Mario Party typ. Ja, och så kommer han såhär. Alltså Wario, han, jag tror att hade inte han liksom fått lite mer av en egen identitet i WarioWare som den här liksom giriga spelutvecklaren, så vet jag att det känns som att det öppnade upp dörrarna för Smash för honom. Alltså han har alltid varit girig. Jag vet, men just det liksom, hade han bara varit den där snubben med lila byxor och gul Mario-hatt. Nu, så för att lite efter det så fick han liksom den här typ bikerbrillorna och liksom helt plötsligt så blev han lite mer, han fick lite mer av en estetisk identitet annat än bara ond gul Mario liksom. Fast å andra sidan fick vi Daisy. Jo, ja, det säger ju emot min poäng just nu när jag säger det. Men Martin, vad hade du hoppats för att komma för karaktärer? Gud, jag har inte ens tänkt dem bara överhuvudtaget. Finns det någon liksom, det känns som bara, den där. Alltså ja, det är ju Isaac då. Det var från ju Golden Sun. Ja, men det lär inte hända när den finns som assist trophy. Nej, det är det synd. Kan ju hända, men man vet ju. Det är möjligt är det ju, men det känns som att hade de velat ha med honom så hade de haft med honom. Ja. Och det är samma som jag hade sagt Shovel Knight, men nu finns han ju där. Alltså det är precis. Jag vill ju ha Rabbit Peach. Ja, det hade varit toppent. Men det är bara att Rabbit Peach finns som en spirit. Ja, jo, men ja, det kan ju hända att den kommer ändå. Ja, jag tänkte på Final Fantasy-karaktärer och tänkte att Noctis hade gjort sig väldigt bra i Smash, för att han har liksom inget
Alltså, Cloud har ju sin stora buster, eller fan det kallas, det enorma svärdet. Medan Noctis, han frammanar ju i princip sina vapen. Jo, det hade varit coolt. Liksom ut tunn luft, vilket gör att man kan göra väldigt mycket med honom. Ja. Men sen så känner jag inte att, jag menar, jag har liksom ingen förkärlek för Noctis så, utan det var just liksom sättet han slogs på som jag tycker liksom makes sense. Men samtidigt så la de ju ner Final Fantasy 15 nu ju. All planerad DLC droppar de ju. Så det är liksom så här, så det är ju fan frågan alltså. Men ifall man kan ha Ridley då, bara liksom man krymper ner honom och får honom att funka, då kan vi lika gärna typ ta Metal Gear Ray, den stora jävla roboten i Metal Gear. Gör honom såhär 2 meter lång. fast Bowser har ju varit olika stor i typ alla spel han är med i. Jo. Så det är ju inte omöjligt liksom. Nej, men alltså om man kollar på liksom, om man kollar på första Mario exempelvis, så är han inte så jävla stor, så att jag tycker hans storlek känns, det känns inte som att de har krympt ner honom för Smash. Det gör det definitivt med Ridley. Jo, så på tal om storlek, prova att spela Donkey Kong och King K. Rool i samma match. De är exakt lika stora. Det ser så jävla konstigt. det tror jag inte de är i Donkey Kong Country. Nej, det är de verkligen inte. De är väl dubbelt så stora. Rool. King K. Rool och hans kanon är så jävla rolig. Ja, det är riktigt kul att kombinera kronan och kanonen. Ja, först så skjuter man iväg kanonkulan, sen så suger man upp sin motståndare och skjuter ut honom åt helvete. Eller suger in kulan igen och skjuter ut den. Enda sättet Oliver kan vinna mot alla fighters han mötte var att köra King K. Rool och kunna suga upp och skicka ut honom. Jag fick stryk flera gånger. Du, hela tiden var såhär, Oliver vann matchen och sen så fick man såhär, new fighter, och så man var såhär, nu kommer vi inte få spela som den på ett tag. Jag tror han är den första som kommer nerfas faktiskt. Han känns riktigt stark just nu. Men gjorde de balansändringar i... Ja, det gjorde de. Smash 4. De gjorde det? Okej. Okay. De är ju så konservativa. Det är det. Jo, men där börjar de med det. Men nu måste de nästan göra det. De ska ha en aktiv e-sportscen och sånt. Då är det viktigt. Fast samtidigt, de är så jävla konstiga. Ja, det kommer till sånt. Man har sagt, det här makes sense. Ja, de gör bara, inte alltid rätt. Det tar inte alltid rätt beslut såklart. Men det... Ändringar gör de ju. Puff var ju helt värdelös i Smash 4. Det var ju definitivt den sämsta karaktären och de gjorde aldrig någonting. Men... Förstår vi ditt agg mot det spelet? Ja, lite man vet att man liksom pratar med en riktig så här Jigglypuff entusiast när han säger puff, för han orkar inte säga Jigglypuff. Det hade tagit för mycket tid i hans liv. Så är det. Spara viktiga sekunder. Nej, men alla säger det i Smash-scenen, så det är därför jag börjat säga det också. Puff. Ja, det går snabbare. Gamers, allt om det där effektiviteten. Ja, alltså. Det är det viktigaste. Och Jolt Cola. Gotta go fast. Jag kommer inte riktigt på just nu liksom exakt vad jag hade velat ha för andra fighters, men det finns ju andra utseenden på fighters som redan finns som jag hade velat ha. Ta typ Ryu. Jimmy sa det till mig i helgen att de borde haft Hot Ryu, och jag bara, vad fan är det? Jag googlar fram nu hur han ser ut i Street Fighter 5, så han barbröstad och har ett skägg, och jag bara, oh shit, det där vill jag ha. Eller hur? Jag säger det, Hot Ryu for Smash alltså. Är det från de nya Street Fighter? Jajamensan. Ja, just det. Barbröstad och skäggig. Jag vet. Mm. Det har även varit nice att ha liksom Twilight Princess-utseendet på Link. Ja, för Nintendo har fått någon förkärlek för A Link to the Past Link. Med så här typ den här tunikan och sen så den här underskjortan liksom. Gud, jag har inte kollat in några skins överhuvudtaget. Ja, du har ju bara spelat Puff. Nej. Inte bara. Nej, men jag såg att han hade Oni Link i alla fall. Så det är ju coolt. Från Majora's Mask. Oni-Link? Ja, googla det. Det är ju när man slåss mot sista bossen. Så blir man ju någon jävla special-Link. Fierce Deity Mask? Ja, det kanske finns inte. Va? Nej, men det skinnet finns väl? Jag skulle precis säga att jag hade önskat att den fanns.
Ja, nej, det tror jag. Det ska nej, jag. Nej, jag har inte sett den. Va? Nej, vad fan har jag sett nej, den? Nej, det finns så här typ det finns ju en typ Reverse eller Dark Link, den har röda ögon och svart. Jo, okej, nu ser jag. Typ inte riktigt. Okej, okay, kanske jag har sett fel, men, jag bara bläddrat igenom alla. Nej, men alltså den påminner om den, men den är inte lika snygg. Nej, okay. Han har ju markeringarna, men det är fortfarande hans men det är rätt så likt. Ja. Nu ser jag det. Just, alltså, Fierce Deer Mask Link borde varit en egen fighter. Alltså. Mm. Men behöver vi ännu en Link? Nej, det finns ju tre redan. Liksom Young Link och fucking Toon Link. Istället för Young Link, fast i och för sig, då hade det inte varit alla om inte Young Link var med. Nej. Precis. Jag ska inte bryta den regeln. Nej. Everybody's here. Ja, men, som Jimmy nämnde, det hade varit nice om man kunde spela med Toon Link i typ så här 2D-format så han verkligen ser ut så här liksom så här cell-shaded och mysig istället för bara typ en 3D-modellering av. Ja, det hade varit nice, just. Verkligen. Undrar om Minecraft Steve kommer komma. Så det är inte omöjligt. Nej, om Nintendo börjar söka sig, för att Microsoft och Nintendo har varit lite så här småkompisar på senaste, så det har inte varit omöjligt. Och då känner liksom, det förvånar mig. Och den enda logiska karaktären är ju egentligen Minecraft Steve, för det är det enda spelet som finns på en Switch. Ja. Det går inte liksom typ Master Chief, det makes no sense. Och heller inte, alltså, det hade varit roligare med Master Chief. Ja, precis, men Banjo-Kazooie hade ju funkat, men det är ju spel som aldrig kommer komma till Switch. Så att det är liksom, om man tänker så. Nej, så är det ju liksom... Men Banjo-Kazooie föddes ju på Nintendo. Jo, jag vet. Men om det, jag nu... det hade ju gått. Jo, det hade gått, men om jag nu tänker på liksom att Nintendo försöker göra någon... De försöker liksom dra till sig spel och liksom göra reklam för spel via Smash med typ Joker och Persona, så då känner jag att Banjo-Kazooie försvinner ju det. I så fall. Ja, jag vet inte om vi ska förvänta oss att alla framtida fighters kommer vara någon form av så här tease inför någonting som komma skall. Man vet ju inte, men det, just när det är Nintendo själva som har liksom, nej, vi väljer vilka som ska vara karaktärer, och så den första Joker, det är det jag tycker är så konstigt. Jo, men det är ju definitivt, det passar ju liksom den beskrivningen. Jag bara, och det är ju möjligt att resten av dem blir så också, men... Men jag kan tänka mig att de kan göra grejer som inte behöver liksom betyda någonting större. Nej, och sen vem säger inte att Microsoft kanske går med en deal på Nintendo att det kommer både Minecraft Steve och Banjo-Kazooie? Ja, men det är möjligt. Det vet vi inte heller. Men alltså, både Minecraft Steve och Banjo-Kazooie hade ju passat bättre in rent estetiskt än vad Master Chief hade gjort. Men samtidigt så, medan Snake fungerar... Och han slåss med granater och Nikitas och... Så att, men jag tänker bara vara sån att jag tänker bara anta att de kan få precis, allt kan fungera. Och även om inte jag kan liksom föreställa mig hur Master Chief hade liksom fungerat i Smash, så tänker jag bara utgå från att han hade gjort det. Master Chief hade ju lätt haft stackgranater. Ja, det var det första jag tänkte på. Och sen tänkte jag, menar Needly kanske. Det har varit lite tråkigt för han bara hade typ assault rifle. Man får ju ge honom lite mer de här typ... Precis som Snake inte har sin ljuddämpade pistol, utan han har ju lite mer roliga grejer. Så visar att Master Chief en Echo Fighter till Snake. Ja, byter ut hans forward smash med bara en liksom spanker rocket launcher. Ja. Men det hade fungerat ju. Ja, det hade gjort. Nu när du säger det, jag men det, men det var tråkigt. Ja, men DLC-karaktärerna ska inte vara Echo Fighters. Echo Fighters är tråkigt. Jag menar, alltså, ja, det är vi har, just nu har vi typ 8 Marths i spelet. Ja, ungefär. Känns det som. Det är lite för många förrän med karaktärer. Ja, men det var ju bara för att franchisen exploderade ju helt totalt. Alltså de släppte det här till det första spelet till 3DS. Alltså det sålde ju slut. Ja, just det. Det blev ju så stort, och efter det fick vi hur mycket Fire Emblem-karaktärer som helst. Men jag kan också tänka mig att om man liksom sitter där hos Nintendo och bara, men vad ska vi lägga in för karaktärer, och så tittar man på sina egna properties och så ser man Fire Emblem och liksom, här har vi typ en enorm cast av typ spellcasters och typ alltså anime-tjommar med svärd. Ja. Vilket det bara liksom, bara på pappret så blir det väldigt lätt liksom att
översätta det till Smash. Fast det finns så många karaktärer i Fire Emblem som har liksom andra typer av vapen. De har ju liksom folk som slåss med yxor och stora lansar och grejer. Så det är därför det är så konstigt att de har liksom kört bara, nej men vi kör alla svärdkaraktärer. Ja, det är ju fyra stycken tror jag som är svärdkaraktärer. Ja, det var, vi har ju, nu ska vi se, det är ju Marth, Roy, Marth, Lucina, Ike. Roy, Lucina. De är liksom identiska i princip. Ja. Alltså, de är ju så snarlika. Sen har vi Ike och Chrome också. Ja. Det är fem och, då. Ja, Ike och Chrome. Ja. Och sen jävlar. Har vi Corrin, Robin också som är Fire Emblem-karaktär. Men Corrin och Robin är ju betydligt annorlunda. Ja. Precis. Så att de har sin existensberättigande. Men alltså Piranha Plant öppnar ju upp en hel del möjligheter. Man tänker, vad kan man ha för andra fiender i... Liksom inte karaktär. Ja, men Goomba blir kanske lite svårt kanske. Men alltså, Goomba, jag tänker... det kunde vara en värdelös Kirby. Jag kan inte ha typ samma moveset men kan inte checka upp folk. Där har det du Goomba. Det är inga armar som har slått med fötterna. Ja, men precis. Du snurrar upp på huvudet och grejer. Man hade kunnat få typ Space Pirates från Metroid att fungera. Det hade varit mycket roligare än Ridley. Ja, Dark Samus är rätt tråkigt också. Ja. Alltså, inte värre Dark än Samus är rätt coolt. Så ja, att det, visst, det är coolt, men tråkigt att alla karaktärer. Jo, precis. Alltså, cool karaktär, Dark Samus men, är i princip exakt likadan som Samus. Bara på i alla fall det lilla jag sett. Det kanske är liksom att hennes attack tar lite mer än någonting. Jag vet inte. Ja, jag har inte utforskat det riktigt, men... Nej, någon har varit uppe så stor skillnad. Ja, jo, och King Kirul också. Och King Kirul. Men det är också en såhär, missad potential. Men jag förstår lite varför. Jag hade gärna sett istället för bara olika färger på karaktärerna. Ta typ Samus, hon har haft en del riktigt coola dräkter genom sin karriär. Ja. Ta typ Metroid Fusion-dräkten eller Light-suiten i Metroid Prime 2. Mm. Och jag förstår varför man inte har inkluderat dem för att liksom det, i ett sånt spel är det så viktigt att man kan identifiera alla karaktärer liksom bara på en liten glance. Och om man börjar lägga in alla karaktärers liksom olika kostymer och grejer så kanske det blir liksom lite mer förvirrande. Ja, det är sant. Alltså Samus i sin orangea vanliga dräkt är ju mycket mer igenkännbar än i hennes liksom light-dräkt som kanske folk inte ens... För att Metroid Prime 2 är väl det spelet som minst har spelat igenom. Men den får man ju alldeles i slutet. Ja, precis. Ja, det snyggaste dräkten också. Ja, men av alla hennes dräkter är det ju den som skiljer sig mest. Liksom, ja. Från, för att den är rätt cool. Mm. Jag är ganska besviken på online dock. Det funkar inte som det ska. Riktigt. Men det är ju typiskt Nintendo. Jimmy har testat lite precis innan vi satt oss här nu. Jag har inte testat. Vi ska testa tillsammans nu efter podden. Vill du vara med, Martin? Det kan jag vara, absolut. Vi kommer åka på stryk. Jag har väl dig på min vänlista. Det tror jag. Ja. Vi lade till varandra när vi köpte Switch allihop. Ja. Jag har inte testat. Och det är alltså för att det var så, vi har haft så jävla roligt. Men nu bor jag liksom... i Göteborgsområdet och Jimmy bor i Stockholmsområdet. Precis. Så det är inte alltid man träffas och jag tänkte det, jag sa det till Jimmy igår liksom, bara, så nu är liksom sista kvällen vi spelar och sen är det liksom att det kanske inte, det är inte säkert att vi spelar detta igen efter detta ifall inte online fungerar som det ska. Nej, det är klart, det är Sverige. Det är liksom, det är tråkigt för att nu har man precis låst upp alla karaktärer liksom, det gjorde jag ganska sent och så så att även om jag har ju sagt det hela tiden även på podden här, liksom att det, alltså, online kommer inte fungera som det ska. Nej. Det kommer absolut inte för att de liksom det enda online-spelet jag har spelat från Nintendo som har fungerat bra är Splatoon 2. Och jag vet inte vad det är för jävla Black Magic de har i det spelet som de inte kan överföra till deras andra grejer. Men... Jag tror Splatoon och även Mario Kart är lite snällare mot saker som händer i nätkoden att det inte funkar ordentligt. Så till exempel, ofta i Mario Kart skjuter du någon med skal eller någonting så kan du se att du träffar men den åker bara iväg eller sådär. Så att det händer ju konstiga saker där heller. Men samtidigt så... fighting spelar ju lite mer känsliga. Ja, för att det är samma sak typ... Alltså jag har ju spelat fighting-spel liksom online, både på bra och dålig uppkoppling.
Och det, och det kan ändå bli samma problem som Smash hade på Wii U. Till exempel att det går i slow motion och det inte funkar ordentligt. Så jag vet liksom inte varför det är så. Ja, jag har inte haft något problem med att det går i slow motion. Men jag kör ju med LAN-adapter och det är nästan ett måste, känns det just nu. För jag har pratat med många som har kört trådlöst och bytt till LAN-adapter och det har blivit jäkla skillnad. Så det, ja. Alltså, den kostar ändå 400 kronor. Jo, men jag tror att den går med till tredje parts också. Bit. Man behöver inte köra med Nintendos officiella. Det finns andra också. Så det går nog att få tag på någon för typ 100 spänn. Funkar precis lika bra. Ja, jag körde med... Jag körde ja, men precis innan nu körde vi. Så jag körde trådlöst. Mm. Och det, förut, ja, jag köpte Nintendo Online ett år på en gång. Ja. Och var så här, ja, jag körde. Och sen så fick jag 4 communication errors på rad. Och bara så här... Det här kändes ju liksom... Det här har jag betalat för. Ja, det här betalar jag för att bli frustrerad. Men sen när jag kom in så tyckte jag att det funkade helt okej. Okay. Det ryckte till ibland. Och det kunde ha varit liksom kanske någon delay emellanåt. Men det var inte samma katastrofala grej som på Wii U än. Ja, fast ska de ta betalt ska det fan funka. Ja, det håller jag med om. Det ska inte bli communication error och jag vet liksom inte varför. Det är liksom communication error för vad? Vad ska jag göra för att få det att funka? Liksom? Nej, och jag har ingen aning. Sen funkar det helt plötsligt bara. Och det var så här, men varför fick jag communication error nyss och inte nu? För att jag startade inte om maskinen. Mm. Jag bara fortsatte försöka. Ja, jävligt märkligt. Mm. Nej, jag håller med. Jag tycker att ifall man ska man ta betalt för en online-tjänst så ska det liksom... Då ska man ha någon sorts standard på hur allting fungerar. Ja. Hade Halo 5 varit så på launch hade de fan... slitet i stycken. Mm. Ja, det har ju varit ramaskri på Master Chief Collection. Ja, de har ju... Ja. Men to be fair så är Nintendos online-tjänst alltså betydligt billigare än vad Sony och Microsoft säger. Alltså ifall man köper det ett år för 200, det var ju typ 16 spänn i månaden och sånt där. Nu ingenting. Men samtidigt så är det ändå liksom... Men de har också gått från att ha det gratis till att ha betalt på samma maskin. Som Sony, de tog ju betalt med PS4. Så vet jag, nu är ni maskin. Nu får ni liksom sköta det. Och sen har ju faktiskt... Alltså Sony känns på PS4 är ju mycket bättre än vad det är på PS3. Ja, den har förbättrats avsevärt. Medans Nintendos online-tjänst på Switch jämfört med Wii U är ju inte bättre. Den är ju nerskalad och nerbantad. Den finns ju knappt. Om man tänker liksom, Wii U hade ju alltid konsolen. Du hade Miiverse, du liksom, allt fungerar ju där. Är det på den maskinen. Console? Ja, precis, Virtual Console minus GameCube. Men på Switch har du ju inte ens det. Du har ju inte ens partyfunktion. Du måste använda en app. Gud vad jag stämmer för det. Det är ju det som är helt sjukt. Du har en app på telefonen. Alltså, inte nog att du måste ha en Nintendo Switch, du måste ha en smartphone också. Och betala. Liksom så att det är liksom... alltså att använda appen är inte betalning nog. Nej, så att Nintendo har till och med liksom skalat ner sin online-tjänst och samtidigt tar betalt för den och den har fortfarande problem. Ja. Mm. Ja, det är det lär inte ha blivit en bättre upplevelse online sen det var gratis. Det är bara samma skit. Ja, det har inte gjort ett skit. Förutom att de har lagt till Nintendo eller NES-grejerna. Alltså, det är som jag sagt flera gånger. Hade de bara liksom fått tummen ur röven och lagt ut sitt liksom Virtual Console-bibliotek som de har tagit flera år på sig att bygga upp sen Wii, sen 2006 och bara, okej, här är en månadsavgift. Ni får oändlig tillgång till hela Virtual Console-biblioteket för den här pengen i månaden. Alltså jag hade betalat multum för det. Ja, som är. Ja. Men och det är ju ingenting de förlorar på. Det är ju liksom de Virtual Console-spelen. Det är ju ingenting som de fortfarande säljer i butik. Men vill du inte spela Balloon Fight igen, Oliver? Nej. Varför vill du inte spela Balloon Fight för? Har du något emot Balloon Fight? Fruktansvärt tråkigt bibliotek där. Det är jättetråkigt. Okay, det ska bli kul att testa typ ice hockey online med någon. Det är väl typ det. Men ja, det är väl typ det enda som är värt. Men samtidigt så här, jaha. Ja, alltså laddar Switchen ner NES-spelen till konsolen eller hur funkar det? För jag laddade ner, det var någon app nu som man fick ladda ner. Är alla spel på den appen eller typ streamar den från nätet eller hur funkar det?
Ingen aning. Borde ju tekniskt sett kunna streama det egentligen. Det är inte så stora spel direkt. Så. Fast samtidigt som Nintendo streaming, vet du ens vad det är? Ja, nej, jag förmodar inte. Skitvåna mig om det ligger på hårddisken, för att de spelen är ju så små. Ja, det gör det säkert. Kilobyte per spel. Ja, jo. Fast frågan är också, är de kilobytisar nu då, när de har väl uppdaterat det för att funka på HD-TV och sådana, då kan det vara lite större. Ja, jag vet. Det är nog inte så mycket större ändå. Lite jag grann. Måste köpa ett SD-kort till min Switch också, eftersom internminnet suger. Ja, det kan vara bra. Ja, för jag brukar ju köpa alla mina spel fysiskt, men nu köpte jag Smash digitalt för att vi orkar inte åka in till Göteborg och köpa spelet och betala dyra pengar för att åka in till Göteborg, för att nej. Göteborgs trafik suger. Ja. Så vi fick alltså, säga det också. Ja, men det kostar fan... Alltså, åka från där vart Oliver bor in till Göteborg kostar så här 100 spänn. Det är helt vansinnigt. Jaha. Enkel väg. Så att... Okay. Nej, det är inte billigt. Nej, så att det var så här, nej, och så går det typ en buss om dagen. Säger vi. Så det var ju liksom, nej. Så då köpte jag digitalt, men då fick jag ju radera en massa spel för att jag hade inte plats. Och då har inte jag köpt så mycket digitala spel på Switch. Jag har typ Hollow Knight och typ Golf Story. Men alla andra är ju liksom är ju fysiska, men det tar ändå plats. Alltså, jag älskar Switchen, för varje gång jag plockar upp den och spelar på den så tänker jag bara, alltså, vilken trevlig maskin det här är. Liksom att, bara just hur smidig den är. Men så finns det också så många grejer som jag bara hatar med den. Dockan är bara liksom en ihålig plastbit. Online-tjänsten som sagt, den suger. Och det duger inte när Sony och Microsoft bara de senaste liksom, 5 åren har gjort så mycket för att liksom göra sina tjänster mer prisvärda. Som Sony började med att okej, här får ni typ 2-3 spel i månaden. Kan ni behålla så länge ni prenumererar. Och sen hakar ju Microsoft på med det, och det är liksom, det är spel från det här årtiondet. Det är liksom inte 80-talsspel du har spelat 1000 gånger när du var 5 år gammal. Och även med Game Pass, att liksom okej, du betalar en 100 i månaden, och nu släppte vi Mortal Kombat X, och Crackdown 3 kommer vara där dag 1, och Below nu denna veckan, och liksom bara nya spel. Och Nintendo bara, här betala oss varje månad och få typ Mario. och typ 90% av alla grejer du liksom aldrig hört talas om och bara typ aldrig kommer starta. Och servrar som är skit. Ja, alltså jag... jag skaffar Game Pass nu. Och jag brukar inte, alltså jag har ju varit såhär, nej, jag vill äga mina spel, för att jag vet hur jag blir. Jag fixar Game Pass och sen så blir man lat, för då finns spelen där, och sen så, ja. Och så testar man spel typ så här i 10 minuter, och sen går man vidare till nästa. Som jag kan skaffa mitt flashkort till DS. Det var ju det värsta jag kunde göra för den konsolen. Ja, det är väl löst. Men ja. Så jag skaffade det, för att det kom liksom 3 spel på typ samma dag, så jag var såhär, de här vill jag spela, jag har inte råd. Så bara Game Pass, jag har min 14 dagars trial fortfarande, så det skaffar jag. Så det, ja. Får se om jag kommer ta bort den. Det är en skitbra. Det är jättebra. Och speciellt för det vissa typer av spel också som kanske liksom behöver att man får underlaget med folk. För att jag spelar det här Ashen nu ju, som kom ut. Som är typ Dark Souls-liknande spel som har Journey-liknande multiplayer. Så att du liksom går runt i världen, du spelar där och slår monster och sådär, och helt plötsligt kan liksom random människor bara komma och vara liksom, spela med dig, och du har ingen aning om det är en... Det är ingen namn liksom eller någonting på den här personen, utan så att, det tog ju lång tid innan jag förstod att jag har förmodligen inte spelat med en NPC alla gånger, utan jag har faktiskt spelat med riktiga människor, och jag har inte förstått det. Så jag har tänkt så här, jävlar vad den där datagubben är dum. Varför gör den sådär? Vad håller den på med? Sådär kan du inte göra. Åh, du måste hela den igen. Det var typ så här, först i så här, alltså i förrgår kväll, jag bara så här, nej vänta nu, det här är andra personen. Då är det jag som var den där dumma jäveln som typ har gått och helt min egen väg och bara så här, fuck you, dumma datagubbe. Och ett sånt spel funkar ju inte om inte folk köper spelet. Nej. Och det är rätt så smalt, så att då behöver det ju liksom att folk sitter och spelar på det. Så att då... Jag förstår vad du menar med det, liksom att när man har tillgång till så mycket på samma gång så blir det lätt att liksom, man blir distraherad. För det är så jag har gjort, att jag har liksom testat 5 minuter av Super Lucky's Tale, startade Fable Anniversary i en timme och sen har jag inte rört det igen. Jag kommer ihåg alltså, när vi var yngre, jag hade en kompis som, han var i princip den enda jag kände som hade ett chippat GameCube.
Jag kom hem till honom och hans farsa satt och laddade ner grejer till honom hela tiden. Så liksom, när jag frågade, vilka spel har du? Han bara, ja du. Och så gick han till en låda och tog fram så här. Alltså, högar av GameCube-spel. Alltså sådana här liksom CD-cases. Där man bara staplar skivorna. Alltså typ 10 stycken sådana hade han. Fulla med spel. Och jag bara, alltså, du är den största lyckosten i världen. Han bara, Jag rör aldrig min GameCube och spelar på datorn. Där han köper spelen. Och jag förstod inte det då. Och så liksom kunde man sitta där och spela. Jag spelade typ Dead to Rights. Tyckte det var ascoolt. Man hade en chefer som dödade folk. Och så kommer hans farsa in. Bara, Mattias, här har du 25 nya spel. Bland annat typ, Vice City. Det släpps i Sverige nu nästa år. Och var det typ Resident Evil 4. Han bara, okej, jag lägger det på bordet. Bara, och jag bara, oh my god. Mind blown. Jag hade tur liksom ifall mina föräldrar hade råd att köpa liksom något spel varannan månad. Liksom, då var jag riktigt lyckligt lottad. Och så kommer han där med typ 25 spel varje dag. Och jag bara, alltså, hur kan du inte sitta här och typ bara liksom kyssa din farsas fötter varje gång jag kommer och välsigna din tillvaro med de här grejerna? Han bara, jag spelar WoW. Fuck you. Gud. Nej, men det var ju samma sak. Jag gjorde ju samma sak med Wii. Jag laddade ner alla spel och spelade inget. Och sen samma sak. Men det blir ju så. Det blir för mycket. Ja. Nej, man bara provar allt. Man har inte den attention spanen liksom, för att, men jag vet när jag blir ju sån liksom, när det kommer typ både detta året och förra året. Jag kommer när var det Assassin's Creed Origins, Wolfenstein 2 och Super Mario Odyssey släpptes samma dag. Just det. Ja. Köpte alla tre och det var liksom jag spelade typ ett par timmar på ett spel, gick över till nästa, spelade ett par timmar och det gick över till nästa. Och det var så jag klarade dem liksom. Jag switchade mellan dem hela tiden. För jag kunde liksom inte sluta tänka på de andra spelen medan jag gjorde ett av dem. Ja, precis. Så jag spelade Wolfenstein och bara, det där Mario var så jävla roligt, jag måste gå tillbaka. Och sen så bara, jag vill nog klättra på lite pyramider nu. Och så går man till Assassin's Creed och bara, jag vill skjuta nazister i strupen nu. What a time to be alive. Ja. Så att jag förstår det nu liksom i efterhand, att det har man 400 GameCube-spel så då spelar man inte. Nej, sorry. Man uppskattar inte vad man har. Nej, tyvärr. Så det kallar jag Game Pass är liksom, det blir lite Mattias-syndromet. Men jag tror det som Game Pass har dock som fördel är att när det nya spel kommer till tjänsten liksom, att det här spelet släpps samma dag som Game Pass, så då blir det liksom ett släpp som man väntar på det liksom. Som Below kommer i veckan. Det är det jag använder till. Så det vill jag ju spela. Så att, men jag ska också testa det. Det hade jag inte tänkt göra, men nu har jag Game Pass och då kör jag det. Jag hade ju tänkt att köpa det. Så, det känns sjukt att det utannonserades typ, vad var det, 2014 eller sånt? Nej, det var väl på Xbox-revealen där E3 där. Kanske det var. 2013, det är 5 år sedan. Och sen bara, nu släpps det nästa vecka efter att ha försenats. Ja, för det var liksom det som var grejen med Below var ju det att Microsoft gick ut och visade sin Xbox och visade inga spel, folk var arga. Och sen så kom E3 och då visade de Below och det var typ den stora snackisen på Microsofts presskonferens för att allt annat sög. Så det har tagit sin tid verkligen. Och det är att jag undrar om inte det är smart att de också lägga in det på Game Pass så att det blir så att, men liksom, folk har väntat på det här men de kanske lite har glömt bort det för att det har gått så lång tid nu, så istället för att man behöver liksom lägga ut pengar på det så bara men ni har Game Pass, jag kan lika bra testa det, och på så sätt kommer det också liksom i folks tankar så att folk spelar det faktiskt. Jo, men precis. Ja. Fun times. Måste man säga en grej till om Smash som jag glömde säga. Det går fan inte att spara replays till sociala medier. Vad fan är det om? Man måste filma på tvn liksom som en idiot. Ja, vad fan. Men det finns en jävla knapp på Switcher, men den går ju fan inte att använda. Vad händer då? Nej, det står bara this game cannot record. Idiotiskt. Så här är det, Nintendo. Om ni har en knapp för att rekorda grejer på er egen konsol, det vore ju bra att kunna rekorda
Det är ert spel. Eller hur? Alltså, om det är något spel som man vet att folk kommer rekorda så är det fan Smash. Ja, fan, vad störigt det. Alltså, det borde, du, får köpa, alltså, du får köpa en så här typ Elgato-grej så får du spara ju, dem. Och så, för visst kan man spara dem på internminnet, va? Jo, det kan man ju göra. Mm. Men det är ju också jävla krångligt. Och, man kan ju inte spola i replay som man sparar. Ja, sparar. Såklart, så det, man inte kan. Och så man sitter och kollar igenom hela matchen först. Och man kanske gjorde något coolt i slutet som sitter och väntar 3 minuter innan man kan spara. Ja, helt. Jag hade ju lätt värt att göra ett klipp på igår när jag körde mot Jimmy och jag slängde ett blått skal på honom. Och vi hade blivit rätt bra på att liksom dodga den där. Liksom man vet hur länge den är i luften och när den slår ner och så lyckas man dodga den. Men jag grabbade tag i honom och höll honom stilla. Det var så sjukt. Jag satt och tog en helg och jag var såhär, paniken, jag kommer inte loss. Jag såg bara på honom liksom, han hade gett upp liksom. Han bara, nej. Det övervägde liksom inte att jag skulle liksom hålla fast honom och vänta på att den skulle slå honom i huvudet. Det var sjukt. Det var sjukt. Men Martin, vad känner du om de nya karaktärerna i Smash? Det har jag inte frågat. Jo, men visst, de är väl roliga, absolut. Jag har ju inte testat alla så jättenoga. Jag har nästan bara spelat King K. Rool. Vilka är som är nya? Inklings. Simon är nice i för sig. Simon Richter, King K. Rool, Isabelle. Isabelle har spelat lite igen också. Men fiskespöet är kul. Ja, det är faktiskt sjukt roligt. Ja, jag tror det. Jag blev faktiskt väldigt förtjust i Incineroar. Jag tyckte att han var faktiskt väldigt rolig. Och då tänkte man såhär, en till såhär fighting Pokémon var tråkigt liksom, att de inte försöker ta någon annan som är ovanlig. Men han funkar faktiskt jättebra. Ja, men han är inte som Lucario exempelvis. Alltså, han är en egen fighter. Han körs inte riktigt som någon annan. Fruktansvärt dålig recovery också. Om han är utanför banan så är man typ död. Första gången jag testade honom så skulle jag bara, för att det första jag gör när jag testar en ny karaktär är bara att testa alla special moves. Ja, precis. Så det första jag gör är bara upp B och han bara rätt upp och ser ut för banan. Så jag bara, hopp. Men av någon anledning så tycker jag typ att de karaktärerna med sämst recovery är typ roligast, för att jag älskar att köra Little Mac för att han är så snabb och han slår ashårt, men fan så fort man hamnar lite utanför banan då är man fan körd. Alltså. Gud, Little Mac var min favorit av de nya förra spelet. Alltså, han är svår när man liksom blir utskjuten, men jävlar vad rolig han är att spela. Alltså. Ja. Och även, jag har inte testat någon av DLC-karaktärerna till det förra spelet. Så typ Ryu, Bayonetta och de här, och Cloud, det är ju helt nytt för mig. Jag tycker om dem allihopa. Ja, de är roliga. Absolut. Cloud och Bayonetta var ju helt OP i Smash 4 och de är fortfarande helt okej. Hur var de, alltså, Bayonetta var helt bruten. Det gjorde ju så att Smash 4 dog ut helt. På Evo i år senast så var det ju 2 stycken Bayonettas i finalen. Och det var inte så jäkla hype direkt. För, nej, alltså, man kan göra Zero to Death combos hur lätt som helst. Så det, man kan bara göra en upp B combo så dör de. Jag tycker, alltså, jag har ju spelat Bayonetta 1 och 2 jävligt mycket, så att, alltså, för att vara Bayonetta så har hon ganska shitty recovery ändå i det här spelet. Hennes upp B är liksom bara typ en meter upp och sen är det slut. Ja, exakt. hon har inte sina fjärilvingar som i spelet. Nej, precis. Det hade ju nästan varit bättre recovery move egentligen. Ja, definitivt. Ja. Och det är samma med Ridley, att man tänker att en stor jävla typ Pterodactyl, han måste ju kunna flyga runt hela banan, men han är tung som fan. Han bara dimper som en sten. Medan King K. Rool har en amazing recovery, så han kommer upp till 10 meter. Alltså, han är så jävla ful. Alltså, ful, alltså, man ser att han liksom inte är utvecklad av, alltså designad av Nintendo, utan det är liksom en brittisk kreation. Kreation var rätt ord. Men jag tycker att alltså, han är ett riktigt roligt tillskott. Så. Verkligen. Ja, King K. Rool. Jag undrar vad anledningen till att de tog just King K. Rool, alltså. Han är också en sån som många västerländska fans har bett om väldigt länge. Alltså, folk har ingen smak.
Det fulaste, alltså jag tänker på att typ, jag kommer ihåg i grundskolan så hade jag, man har alltid den här kompisen, du vet, man ritar fula gubbar på papper med de här typ jättelånga ögon, och sen så gjorde man så typ ådror i de ögonen. Alltså det, typ det är King K. Rool för mig, för liksom typ spelkaraktär. Det är den där fula gubbarna som bara säger, det här är bara fult. Jimmy vägrar att köra Simon Belmont, han kör alltid Richter för att Simon är så jävla ful, säger han. Det kommer hjälpa mig 80-talet, alltså, jag lyssnar på Wham. Ja, men det är ju He-Man typ, för fan. Ja, men eller hur, alltså det är verkligen såhär, alltså den japanen som designade honom så här, så Arnold Schwarzenegger från Conan och He-Man, alltså that's my jam. Men då såg väl ut så på omslaget i Kosslavinen. Han är ju en produkt av sin tid. Ja, det är ja, men alltså det är så spännande. Jag tror jag pratade, det var något avsnitt med Johan när vi sa det liksom, att det är mycket så här kärlek för 80-tal, alltså där gamla hjältar i Smash. Därför är det ännu mer förvånande också att Joker blir ny liksom, ja, upp, att det är så det nytt. Är men det är ju med att Nintendo har så många liksom serier som har varit med så väldigt länge, och de har ju sina rötter i den liksom estetiken. Så att det blir så. Ja. Men alltså Incineroar var ju en sån karaktär, när jag såg honom jag bara det här vill jag inte ha. Men alltså, han är ju typ som det här spelets Greninja. För Greninja är ju också en sån... Greninja är superstarter. Han är skitbra. Han är också en sån liksom väldigt unik karaktär. Han spelas inte riktigt som någon annan. Nej. Så Incineroar är nog den största överraskningen för mig på karaktärsgalleriet. Jag menar, Simon Belmont och Richter, det kände jag bara, men det makes perfect sense. De kommer vara bra liksom. Jo, det är sant. Jag visste inte riktigt vad jag skulle förvänta mig av King K. Rool heller, men den... Nej, inte jag heller. Funkar ju riktigt jävla bra. Men jag tror att han kommer bli rätt hatad av communityn. Jag har redan sett många arga tweets om honom. Ja. Jag gillar ju liksom lite tyngre karaktärer. Alltså Jimmy är ju sån, han kör alltid de här små karaktärerna så han kan springa ifrån mig. För han är inte man nog att slåss. Oj, nog. Du vet inte enerverande det har varit att spela hela Smash eller Alien Martin mot Sebbe Oliver, för att ingen av dem tänker riktigt strategiskt. Det är liksom, det som är framför mig, det slår jag. Ja, man var såhär, alltså, nu såhär, Oliver har 4 liv, jag har 2, ja. Sebbe har 1. Jag står och pucklar på Oliver. Klart som fan att inte han borde slå på mig då, för vi borde få ut Oliver. Nej, Sebbe bara, Jimmy står där, jag slår han. Alltså det är ju viss taktik, för att i det läget så känner ju Sebbe att okej, jag har 1, Jimmy har 2, Oliver 4. Oliver kommer vinna detta, så jag måste få ut Jimmy först. Nej. Så att jag blir 2. Så att inte jag blir sämre. Så tänker den första förloraren. Det är vinnaren man ska ut. Det är så här, för att enda anledningen till att vi vinner åt dig Oliver, det är om vi får ut dig först. Nej, men det är inte hedersvärt att gänga upp på nej, så ska man inte göra. Det är inte en uttalad allians, om man säger så, utan det är ju bara så att man väljer sina strider så att man kan vinna. Det är så jag tänker, så okej, vem ska jag satsa mig in med på nu så att jag har störst chans att vinna? Det är så jag tänker. Jimmy är definitivt mest liksom scheming alla i vår liksom vänskapskrets. Så han är den som alltid, även det är alla spel som man spelar. När man kör Battlefield, Jimmy går ju aldrig på det objektiv eller den väg som resten av laget tar, utan han tar sig alltid runt och försöker alltid utvärdera situationen. Och typ även i Halo liksom, att han håller sig ofta liksom lite bak, och det liksom frustrerat mig i omgångar, för att jag är väldigt så att jag är liksom rätt på och jag tar mycket, alltså jag tar mer risker än vad Jimmy gör. Ja. Och det kan ibland vara... betalar det sig och ibland så straffar det sig. Ja, för att ibland har det varit så att Oliver så här, man tänker så här, okej, jag sitter här och det tänker jag, då håller Oliver koll på en annan grej, men då tror Oliver att jag är i fara så han hoppar framför mig, så då skjuter vi på samma karaktär och så kommer någon i ryggen, för jag har ingen koll i ryggen, och man bara så här, men hallå. Vad händer nu? Men jag började lära mig det liksom, att jag vet mer vad jag har Jimmy nu liksom, att han är inte i min rygg, han är någon annanstans. och typ planerar sin liksom masterplan för world domination. men sen är du mycket bättre på Halo med också, så att du klarar dig i fler situationer än vad jag gör. Ja, jag är lite bättre men, på Halo. Men Battlefield är jag bra på. Men där är också att jag kommer ofta till liksom objektiven, men det är bara jag som kommer dit. Det är mitt stora problem. Det är så här, nu är jag här och så ingen annan kommer dit, för att alla går typ samma väg. Och så jag tycker bara så frustrerande liksom, att när man går till en flagga där resten av laget inte är, liksom, att man går dit och sen så bara dör man och så händer ingenting. Det blir lätt så. Nej, men så att du är sån liksom att du jag och Sebbe kan ha liksom en liten fight. Men alltså Sebbe,
Han är en mardröm i det spelet, och det är inte det att han vet vad han gör. Han, alltså, han hade ju inte klarat sig liksom i en turnering så, där, man liksom, där det verkligen gäller att liksom tänka taktiskt, utan han är väldigt reaktionär, och liksom, han blir lika förvånad över hans shenanigans som vi blir. Men han är, alltså, han är en jävel på att liksom skanna battlefielden och liksom bara, okej, där ligger ett föremål, det ska jag ha, och på något vänster så lyckas han alltid få dem. Och så har man liksom 4 assist trophies med Sebbes namn på, och som bara skapar kaos. Och så, men han kan också vara så här lite conniving, för att det finns ju en sån power-up som gör att man trycker på A och så får man ett extra liv. Man får tillbaka en stock. Jaha, okej. Okay. Allt är nytt för mig. Jag har inte ens provat med items. Vad har du inte ens provat att köra med items? Jag har ingen aning om vad som finns överhuvudtaget. Vilken hack. Den jag har sett är ju World of Light-läget när det kommer upp lite assist trophies och sånt. Men det, ja. Nej, men alltså, det, för att den står man och håller, och så liksom är man helt stillastående i typ 3 sekunder kanske. Det är ju väldigt lång tid i Smash. Ja, det är det verkligen. Och så får man tillbaka en stock. Jag och Jimmy lyckas aldrig få den, så jag bara slänger ut den från banan med en gång, bara för att liksom neka de andra den. Men Sebbe, alltså, på något sätt lyckas han få den. Mm. Och det, ja, vad spelar han då? Han spelar allt möjligt. Ja, okay, ja. Han har liksom ingen main. Jag känner, jag tyckte någon av oss riktigt... Samus tycker det är bäst, va? Tror jag. När vi... Samus spelar han mest, ja. Mm-hmm. Vilket är konstigt, för han har aldrig gjort det förut. Aldrig. Det var liksom, det var bara att han bara råkade få den, och sen så stannade han med den. Ja, han var jävligt bra som Samus. Ja. Han gillar ju Sheik mest i förra spelet. Hey. Ja, men Sheik har alltid varit bra i alla spel. Nej, men som sagt, så vad jag var inne på förut, jag gillar den tunga karaktären Bowser. Mm. Ja, Bowser är riktigt bra i det här, till skillnad från tidigare spel. Jag kan gå upp mot Jimmys äckliga, snabba sketgubbar ganska bra med Bowser. Vad fan, yes. Sjukt jobb i det här spelet. Alltså, det är typ, alltså, han slår hårt och ändå inte så långsam att han hindras. Liksom, han är... Jag känner att han har väldigt bra range på sina attacker, för hans framåtsmash är liksom att han slänger sig fram med fötterna före. Ja, och man tänker liksom att, ja, men jag är utom range, men så blir man inte det. Och så det täcker bara... ju typ halva banan. Han är så jävla stor. Så. Han har ju typ helt brutet kast också. Han kan ju kasta, eller ta tag i folk och hoppa ner, rätt ner i, ner för stupet. Liksom. Eller så. Så de har gjort en del med final smashes i det här spelet för att liksom strömlinjeforma lite, så att de flesta karaktärer har liksom någonting som gör att man måste linea upp den på något sätt. Också nytt för Martin. Ja, jag vet inte vad ni pratar om. I förra spelet var det väldigt olika. Vissa var liksom bara, typ Sonic, man trycker på B och vinner hela matchen. Medan andra måste man vara jättenära in till och liksom verkligen få... Och då blir det lätt liksom att man får med sig kanske en spelare och så puff. Ja. Fast det är fortfarande helt random. Alltså, vissa har ju verkligen helt värdelös final. Alltså. Men jag känner att det är inte lika mycket så, liksom, värdelösa grejer i det här spelet som i det förra. Nej, det var bara press B to win. Eller snarare, okej, okay, de värdelösa är fortfarande värdelösa, men jag känner att de som var lite OP förra gången, de är inte lika OP. Ta typ Little Max... Final Smash i förra spelet, han blev så här, den där Monster Mac-hulken typ, och så kan han hoppa runt, liksom, då styrde man honom och one-shotta allt i princip. Så som Sonic, man liksom blir Super Sonic och kan styra runt hela banan och bara täcka, alltså, alla dör. Och nu är det liksom att han rör sig i ett liksom, i ett bestämt mönster som man kan förutse det, så att det, de dåliga är fortfarande kvar, typ Peach som får alla somna. Jag menar, jaha. Ja, alla somnar och så kommer det fram så här persikor som man får liv av, men det är bara att alla kan ju plocka upp dem ut liksom. Ja, okej, det är helt värdelös. Ja, det är verkligen så här. Roligt att det är liksom inte det att alla, ifall de som är närmast henne tror jag somnar längre. De som är utanför är liksom de somnar lite kortare, så att den är inte ens så bra att man hinner springa till alla och smasha ut dem medan de sover. Även Ice Climbers får upp lite, ett litet berg i mitten som är ganska lätt att undvika. Vad heter... tänkte jag på... Jigglypuff blir bara liksom jättestor också. Ganska lätt att undvika. De som var dåliga förut är generellt ungefär lika dåliga nu, men de som var liksom
alldeles för bra har blivit mindre bra här. Mm. Jag gillar att det finns för en smashmätare nu också, istället för den där bollen som man ska jaga. Det känns lite mer som en ulti års. Ja, jo, men det har inte vi kört. Men jag tycker vi har kört med bollen. Jaså. Ja, jag tycker liksom det är typ, alltså den som plockar den får den. Istället för att alla hela tiden ska få sina... Okej, jag har inte provat. Jag vet inte om det är nice eller inte, men det känns som en kul grej. Men jag vet inte. Ja, jo, men det är kul alternativ. Men ja, jag föredrar nog att plocka bollarna. Mm. Nu finns det också sådana fake-bollar. Jo, det har jag sett också. Som påminner om de här fake-lådorna i Mario Kart. Man slår på den och så sprängs den och så flyger man åt helvete istället. Ja, där fick du din giriga jävla. Ja, och det tog så lång tid innan du och Sebbe fattade vilket som var fake. Och jag såg ju typ det på en gång. Ja, men va? Ja, jag visste hur det. Loggan ser ut så. Ja, och du sa ingenting. Nej, men först när jag visste att det var fake. Det var när jag sa såhär, men den ena är ju fake. Liksom, det finns en fake-boll. Och sen såg jag att det var... Men det var ju så uppenbart. Jag bara kollade på linjerna, men jag vet inte om ni lyssnade. Och sen så var det osäkert för mig. Jag fick inte se för att det var någon skillnad i färg. För att det liksom... Det var först jag tänkte, för jag vet de röda lådorna i Mario Kart är de man ska akta sig för, så jag tänkte, men sen är jag ju färgblind, så jag tänkte, ja, men jag ser nog inte riktigt. Nej, men det är inte bara att den är upp och ner eller att ja, det är precis det, är liksom, ner, något det sånt. Vi ska se, den horisontella strecket är det tjocka strecket på den istället för det vertikala. Ja, det är typ som Mario Kart när frågetecknet är upp och ner. Du sett igår när jag och Jimmy körde och så spelade vi på den här New Super Mario Bros banan och så kommer Nabbit. Kommer du ihåg med Nabbit? Ja, jo. Han kom ju och... han kom ju helt random och plockade upp folk i nätet och försöker hoppa ut från banan. Och Jimmy blev plockad först och jag slog till Nabbit för att rädda Jimmy från den. Och sen blev jag direkt upplockad och Jimmy bara lät mig dö. Och jag bara, det är svin, jag räddar dig. Och han bara, jag visste inte att han gjorde så. Och jag bara, fan vad du ljuger. Och så började han skratta, det svinet. Han visste exakt vad han gjorde. Typiskt Jimmy. Ja, jag vann den matchen också. Ja, det är klart som fan du gjorde. Nej, men det är nice att det finns rulesets också. För oss som spelar lite kompetitivt så man kan ställa in det från början. Så har man det sparat. Och så kan man spara det rulesetet. Så vi satte ju på så att man tar bort alla hazards. För jag hatar det var något som var så jäkla tråkigt i Wii U-versionen. För där kunde man göra alla banor till Battlefield eller Final Destination. Men det roliga med vissa banor är att plattformen är annorlunda. Så att man inte bara har samma bana. Men då måste du ju köra med hazard. Och i det här så har du tagit bort det. Så nu kan man stänga av det helt, vilket är så jävla skönt. Jag hatar den där stora gula Mega Man-snubben kommer och tar upp halva banan och bara skjuter helt random. Och även den där jävla typ mech-draken som kommer på Xenoblade-banan. Sån skit klarar mig utan alltså. Ja, det är bara stört faktiskt. Så det är gött när man kan stänga av. Ja. Man kan även stänga av vilka banor som dyker upp när man trycker random. För vi alltså, man bara möts av det här typ enorma plakatet av alla banor. Man bara, så alltså, det är inte det vi väljer. Vi bara trycker random. Då kan man stänga av vilka banor som kan dyka upp där. Då. Så vi stängde av de allra största banorna. För jag känner, alltså, det är typ tempel. Ja, den är lite för stor. Ja, men den är liksom okej, den är gränsfall, den fungerar, den är inte så stor. Sen har vi andra banor som är typ fyra gånger så stora och de går ju fet bort. Ja, fy fan. Det är den som Jimmy bara sprang ifrån mig i Wii U-spelet. Han var kika och var Donkey Kong och det var den hela Kid Icarus-banan tror jag det var. Ja. Hur stor som helst och han bara springer runt hela banan och kommer, alltså inga ambitioner på att vinna den matchen överhuvudtaget. Jag vet inte om jag vill spela med Jim. Hans taktik var där bara, jag ska trötta ut honom till slut. Fuck you, fuck allting. Så hoppar jag ut för banan. Jag vann. Jag glömde sätta i sladden i datorn. Så prata så fixar jag det. Ja. Prata. Ska vi säga ja. Ja, har vi med att säga? Jag vet inte, jag känner mig att vi börjar bli rätt så klara antar jag. Ja, jo, precis. Tror det också. Jag har inte så mycket mer att säga. Nej, inte jag heller. Det är bra spelet. Det är väldigt bra. Det är bättre än jag trodde till och med faktiskt. Oj, hade du farhågor? Ja, men jag blev lite bränd på Smash 4. Tyckte inte det var så kul. Även fast det finns många som tycker om det. Det är ju ett populärt spel. Alltså, men det var inte riktigt för mig. Men du tyckte ändå bättre om det än Brawl, va? Ja, det gjorde jag ju. Så det var ju du saknade tripping.
Nej, verkligen inte. Gud, jag beställde ju det från USA till och med, och med freeload och allting. Så, åh, nu jävlar, nu ska vi spela Brawl. Och sen när man fick, skulle börja spela det, och så bara, nej, vad är det här? Alltså, det spelet dog som en typ så här, liksom en ballong med ett hål i för mig. För det, alltså, jag och mina kompisar spelar ju Melee varenda jävla helg, alltså hela tiden. Jag har säkert 3000 timmar i det spelet. Och så kommer Brawl, det här en, liksom... Alltså, det var ju typ som Messias återkomst när det skulle komma. Man var inne på den sajten varenda jävla dag och kollade på ny information och bara, åh, Pokémon Trainer och Snake! Och alla med, typ Pit och Vario. Alltså, det var... Hypen för det spelet var helt enorm. Och sen så var det bara segt, långsamt, tråkigt med tripping, man snubblar helt random, och så fick man dessutom köra det med hela Wiimote. Bara, fuck you. Men så att Smash 4 var verkligen, det tyckte jag om jättemycket, men jag tycker om det här ännu mer. Ja, men det här är riktigt bra. Det känns så komplett nu när alla är här, och liksom som sagt, även om jag saknar liksom att de här lite extra grejerna som typ adventure mode eller typ karaktärspecifika break the target och de här grejerna, så är just det att det är sånt enormt karaktärskalle, det gör så mycket. Det gör det verkligen. Jag är ganska nöjd med Adventure Mode och Classic Mode ändå. Det är helt okej. Jag har haft ganska kul med det. Ja, jag har haft kul med Classic. Det är just det, liksom. Det är kul att det är unika bossar i slutet också. För ja, det är skitkul. Karaktär. Det har vi inte ens nämnt. Nej. Just att inte alla karaktärer möter den hela Master Hand. Nej, precis. Alltid något eller annat. Ja, det är nice. Mm. Ja, men jag gillar Classic Mode. Ja. Det är kul. Och... det är just den här bonusbanan som jag önskar hade varit lite mer liksom olika för olika karaktärer. Ja, det håller jag med om. Den var lite väl tråkig, faktiskt. Ja. Min liv vinner fortfarande på den lägen som fanns i spelet. Att det fanns mycket olika att göra. Ja, verkligen. Det är väl det, men annars är det här verkligen skitkul. Det är synd att vi inte har någon så här smash-grej här uppe. Spela. Det finns nog. Det jo, finns ju, men jag vill, om man ska komma dit så bara, bra så det kommer man dit och bara, hej, jag spelar med items, och de bara, get out. Ja, då får du vända i dörren. Du blir fan chivad då. Du var så här. Ja, garanterat. Jimmy sågs aldrig igen. Sakurai sends his regard. Nej, men det var nog allt vi hade för den här veckan. Ja. Vi har smashat på ordentligt. Jag har inte så mycket mer att säga. Jag ser fram emot att spela mer med er nu efter detta. Men först ska jag bara kolla på Godzilla-trailern typ 20 gånger till. Godzilla-trailern sög. Har du sett den? Ja. Ärligt talat, blir du inte lite så här bara, oh my god, när du ser det? Inte ett dugg. Oh, jävla. Du är en sån jävla tjej. Inte ett dugg. Jag tittar på den så här. Den där vill jag inte se. Va? Till och med jag blev exalterad. Ja, alltså jag får ju försvara mig lite här. Det finns ingenting jag är nördigare om än typ stora monster, och då specifikt Godzilla. Alltså, jag växte i princip upp på de här jävla gamla japanska Toho-filmerna med fula rubber suits. Så att se de här klassiska monstren i liksom glorious HD. Ja. Alltså det var typ, som jag sa förut, att hade jag kunnat gå tillbaka i tiden och gå in i mitt rum när jag satt och kollade på här typ King Ghidorah three-headed monster från typ 60-talet och visat mitt yngre jag den här trailern, bara, det här är vad du har att vänta dig år 2018 när du är 28 år gammal. Nej, 2019. Så det är bara att spänna fast säkerhetsbälten. Alltså, lilla Oliver hade fan alltså dött. Han hade imploderat. När jag såg den här trailern, jag legit grät. Oj. Ja, men helt ärligt. Om du har växt upp med de filmerna. Så att, ja, men det är verkligen... Det finns något för alla. Ja. Ni hittar oss som vanligt på spesnack.com. Där har vi också länkar till YouTube. Spesnack
podcast och Instagram på spelsnackpodd, tror jag det är. Och Twitter på spelsnackpodd. Så jag kommer inte ihåg att vi har någonting. Oliver är ett Oliver Klin, jag är ett Separatetten och Martin är ett Rudmarker. Ja, vad bra. Stämmer bra. Ja. Det är bra. Vi är människor med de bra efternamnen som man kan använda. Exakt. Inga Svensson här inte. Fantasin löste bra liksom. Var kommer Rudmarker ifrån förresten? Det är ett gammalt namn som min farfars far tog, tror jag. Någon gång på typ början på 1900-talet. Så det är ett gammalt namn. Ja, det är gammalt. Vad hade han för... Men vad ska man säga? Var kommer det ifrån? Ja, men det är intressant. Vad hade han för profession? Ja, ingen aning, ja, okay. Faktiskt. Nej, tyvärr. I don't know. Ja, nej, men det är så... bonde säkert. Som alla andra. Säkert, det är bonde som alla andra. Ja, fucking bara skörda mat till kungen liksom. Precis. Alltså, Seppel är ju rätt coolt. Det är ju smed. Ja, precis. Men det är också, taget. Det är inte gammalt. Det togs... Ja, vi kom ifrån... vi hette Tomé innan. Innan någon tog Seppele för att de ville typ förfinska namnet. Och innan det så... Alltså ursprungligen kom ju min släkt från Skottland. Ett av de största folkmorden i Skottlands tid på klanen MacDonald. Så var det två bröder som lyckades fly därifrån. Och på den vägen är det. Det var därför jag bara undrar. Tänkte om du också hade en sån intressant backstory, Martin. Ja, nej, det var inte så intressant faktiskt. Min farfars far tyckte det var snyggt. Ja, jo. Ja. Nej, men det är inget vanligt efternamn. Nej, det är det inte. Det är bara vi som heter det. Vår släkt är typ 40 personer kanske eller något sånt. Oj! Men är det helt påhittat då? Eller är det, betyder det någonting? Ja, nej, det betyder nog ingen aning. Det är lite svårt att fråga någon. Han har varit i 50 år kanske. Ja, dåligt. Ja. Nej, jag får fråga farsan om man vet. Ja, men det är sant. I don't know. Mm. Nej, nu blir det Godzilla och sen Smash. Ja. Vänta bara förresten tills traden för The Holiday 2 kommer. Då kommer Jimmy Kramer. Jajamän, Jack Black makes a return. Det är Jimmy nödig. Ja, men jag tyckte inte om Godzilla-traden. Då tyckte jag trailern till förra filmen var mycket bättre. För den fick mig intresserad. Ja, den trailern. Det är Bryan Cranston. Ja, och sen var det så jävla snyggt när de hade de här röda rökmolnen. När de åkte ner med... Ja, det är en skitsnygg sekvens. Precis. Ja, men vi säger så. Ja, tack så mycket Martin för att du ville vara med. Ja, tack. Ja, det var kul att ha det. Ja, tack. Hej. Hej.